Tjena och välkommen till en ny video här på min lilla YouTube-kanal. I dagens lilla video är faktiskt en speciell video. Det är faktiskt studentvideo idag. Eller student. Det är många som tar studenten idag. Jag har någon som tar studenten med känner också. Så jag vill ta en hyllning till dem. Och en till allihopa andra som tar studenten idag. Med en engelsk klart som heter faktiskt I'm Still Standing. Kör vi. You can never know what it's like. Blood like a winter freeze, just like ice. And there's a cold and lonely light that shines from you. You will wander like the wreck you hide behind that mask you wear. And did you think this fool could never win? Well, look at me, I'm a coming back again. Got a taste of love in a simple way. And if you need to know why I'm still standing, you just fit it with. And don't you know Simon. Nu söker man så dricka så mycket festa, mycket och dricka många saker med på studenten. Men yes. Jag gör väl snabb hyllning till alla studenterna. Glöm inte like, och subscribe på kanalen så ses vi i nästa video. Tjingeling!